Den ena pedalen är kanske roligare, men den andra är livsviktig. Låt oss kontrollera bilens bromsar så kör du säkrare. Är det något som behöver bytas ut använder vi självklart kvalitetsdelar från Bosch. Du är lika välkommen oavsett vilket märke du kör. Bosch Car Service. For everything your car needs.